Skönt med en förlösande seger senast hemma här mot Teg. Seger med 6-3. Och även bra utdelning för laget och bra utdelning för dig. Det blev hattrick, 3 mål på match. Vad säger du om matchen? Nej, framförallt, det var en väldigt kul match att spela. Det kändes verkligen som att vi kom ihop som ett lag och spelade och jobbade tillsammans verkligen hela matchen. Och följde vår gameplan väldigt bra till punkt och pricka. Liksom bara, vi gick ut och gjorde jobbet och jobbade för varandra hela tiden. Och sen tackar man inte nej till att få göra ett hattrick heller. Det var ju några år sedan sist. Ja, det är som du säger, det var en riktig laginsats. För många att nämna bra insatser, både boxplay och 5-5, allting funkade. Ja, det tycker jag verkligen. Vi gav dem ju inte mycket i matchen. Det var väl egentligen bara deras powerplay som de fick och fick göra utdelning på. Sen tycker jag vi inte gav dem så mycket alls. Rönnqvist gjorde ju några svettiga räddningar när det behövdes. Han var väldigt stabil där bak och klev fram och storspelade när vi andra gick bort oss. När det väl skedde, som det alltid gör någon gång. Men annars så tycker jag att vi hade bra kontroll under hela matchen under 60 minuter och vi bara bestämde oss för att nu var det dags att plocka en 3-poängare. För det är det känslan har ju varit är att ni har spelat bra de senaste matcherna. Det är bara att puckarna inte velat in i mål helt enkelt. Ja, jo. Det har väl blivit lite psykologiskt så där, tror jag, inom laget att vi har skjutit och skjutit. Börjar ta oss in mycket bättre på framför motståndarmålet såna de senaste matcherna och försöka göra det svårare för dem. Och vara lite hetare på andra puckar och sånt. Framförallt uppe i Vännäs sist och då tycker jag vi verkligen fick upp puckarna snabbt på till våra backar. Och, så de fick lasta in puckar på mål och jag tycker vi ändå var där och störde och hade chans på att peta in några returer, men det ville bara inte. Pucken ville inte in helt enkelt. Och så är det ju ibland. Men nu tycker jag väl vi fick väl lite catch-up-effekt här sist hemma. För det var ju ett tag sedan vi gjorde så många mål i en match också. Du har ju en spelstil och en väldigt jämn nivå match efter match. Jag tror så många fans uppskattar och du har ju tagit steg både ledarskapsmässigt och hockeymässigt den här säsongen. Har du gjort någonting speciellt? Har du tränat på någonting speciellt det här året? Nej, inte riktigt så här speciellt. Det är väl bara det att jag försöker liksom vakna upp varje dag och bli lite bättre. Och vara lite bättre på träningar eller i allt jag gör än vad jag var dagen innan. Och det är väl bara det. Jag kör på. Bra fights, även på isen. Kör lite extra träning med mamma ner på Ego. Få i lite flås och lite mer sån träning också. Lite explosivitet. Och det är väl liksom bara det jag kan tänka mig att jag gjort annorlunda. Men annars så har jag väl ändå, är det väl samma inställning som jag alltid haft. Ända sedan jag var liten till träning och till ishockeyn och vilja bli bättre hela tiden. Och så har väl, eftersom jag ändå fick ett A på bröstet inför den här säsongen så har man väl känt att jag varit extra noga med att föregå med gott exempel till övriga laget liksom och visa vägen så att säga. Och sen ja, på matcherna, hur jag spelar, det jag försöker alltid göra jobbet till 110% först och främst. Jag går inte ut och tänker att ja, jag ska göra massa mål eller poäng per match, utan jag börjar alltid med det hårda jobbet och sen förhoppningsvis brukar jag få lite chanser och lägen utefter det. Yes, och om vi blickar framåt lite grann nu så är det ju match igen på lördag och det är väl skönt med en bra prestation i ryggen. Hur har ni förberett er och hur kommer ni förbereda er inför den fighten? Nej, det gäller ju bara ladda om, ta med det som var positivt från tekmatchen då. Och börja om på en ny ruta och visa samma respekt för Vik då, där uppe nu. Och så förhoppningsvis eftersom vi får med en supporterbuss så vill vi göra en trevlig tillställning för dem också. Och sen hämta hem 3 nya poäng. Ja, och på tal om buss. Ja. När ni åker iväg på de här långa resorna och det är liksom Kiruna och Piteå och grejer. Vad gör du på bussen? Ja, det är väl... Vi har ju våra dubbeldäckare där med ett långbord längst bak.
Så, och där brukar alltid jag, Rönnqvist och Wengelin sitta. Och det, ja, vi har ju med oss några pokerset, så vi brukar väl samla ihop och fråga vilka som vill spela. Och så, för det är liksom ett bra tidsfördriv, speciellt när man sitter i 13-14 timmar upp till Kiruna. Vill man ju gärna att tiden ska få gå lite snabbare. Att man bara inte sitter och tittar på vägarna. Så det blir väl lite sånt och kolla lite filmer och serier. Bara ja, försöka ha det kul. Skoja lite med grupperna. Tack så mycket och lycka till på lördag. Ja, tack så mycket.